ordningsmakten ska göra allt för att avslöja och utrensa reaktionära grupper och individer och i rättan tid och utan kompromiss stoppa deras verksamhet. Så talar diktaturens kreatur till varandra. Vi viker inte i frågor som gäller den nationella suveräniteten och den internationella rätten. Vi kröker inte rygg för stormakterna. Guernica, Oradour, Babi Yar, Katyn, Lidice, Sharpeville, Treblinka. Där har våldet triumferat. Fantastiskt är ju att detta fortsätter. Att dessa satans mördare ska hålla på som det sker. Vi fick en flyktväg efter gärningsmannen och ett väldigt vagt signalement. Och det var ju inget extremt att leta efter en gärningsman som var beväpnad. Det är ganska vanligt, eller relativt vanligt. Däremot, när vi väl fick reda på att det var Olof Palme som var skjuten, så var vi tvungna att stanna bilen och titta på varandra. Och vi tyckte det var lika ofattbart som vem som helst som fick höra det här under natten. Statsminister Olof Palme är död. Han mördades mitt i centrala Stockholm strax efter klockan 11 igår kväll. Vad hemskt! Jag tror inte det är sanden till Sverige. Var är vi på väg nu? Ja, precis. Och börjar det liksom, då är det ju... Ja, snart råder total anarki över hela världen. Alltså, fy fan vad hemskt. Men vi är i alla fall lediga nu. Ja. Utan det är den andra bilen som har på hand. Min mamma ringde hem då till min flickvän och sa att de hade blivit beskjutna. Och att
min pappa opererades på sjukhuset. Och då rusade vi iväg då och fick tag i en taxi. Och jag trodde att hon fortfarande var hemma på något sätt. Och så vi åkte direkt till Västerlånggatan och rusade upp där. Men hon var ju inte där, men så stod någon polis utanför och då fick vi skjuts till Sabbatsbergs sjukhus. Det finns inga förlust för Sverige. Det är en stor förlust för partiet, det socialdemokratiska partiet, och jag säger att det är en stor förlust för demokratin i världen. Olof Palme är död. En iskall vind drar genom Sverige med detta bud. Det är grymt att den svenske politiker som mer än någon annan har kämpat för freden och envist hävdat att våld aldrig löser några problem nu själv har fallit offer för en rå våldshandling. Tengo la impresión de que hay algún motivo político. La impresión que tengo. No quiero ser especulaciones. And I hope very much that Sweden will manage to get the person who perpetrated this assassination and bring him to justice. Vi vet att gärningsmannen har haft en revolver utav kaliber 38. Vapnet har vi inte funnit, men vi har hittat en kula. Genom mitt arbete som journalist har jag lärt känna många kriminella. Och därifrån brukar jag få en del information. Nu hade jag fått veta att en fånge på Kumla hade något att berätta om mordet på Olof Palme. Och därför reste jag dit. Tommy Axelsson, som jag kände sedan tidigare, hade låtit hälsa att han hade uppgifter som rörde själva mordvapnet och mordkulorna. Jag är övertygad om att det är mina kulor de har hittat på Sveavägen. Nyårsafton 85-86 hade jag inflyttningsfest i min lägenhet på Västmanagatan. Det var mycket gäster och fest. Vid tolvslaget hade vi ingenting att smälla med, så jag sköt två skott i luften med min Magnum 357. Med den här metal piercing ammunitionen. Var inte det samma ammunition som användes av Olof Palmes mördare? Ja. Hur sköt du på för sätt? Jag sköt... vad blir det? Det blir väl diagonalt kan man säga. Snett uppåt alltså. Jag hade en hörnlägenhet. Jag sköt från hörnfönstret. Och det fönstret är fågelvägen riktat rätt emot. Mordplatsen, ja. Har du pratat med polisen om det här? Nej. Varför inte då? Jag brukar aldrig tala med polis. Kriminalkommissarie Jerker Söderblom, som arbetade på mordroten vid tiden för mordet, var en av dem som hade till uppgift att utreda händelserna kring mordplatsen. Den kulan som träffade Olof Palme, den anträffade man i snösörja in till detta betongfundament ett par dagar efter mordet. Den andra kulan som touchade Lisbeth Palmes rygg, den anträffade man uppe vid Vingresers butik någon dag efter mordet.
det mest logiska när man ser på platsen här och som man bedömde från början, det var att kulorna skulle ha kommit upp till konserthuset i den riktningen eller ännu längre söderut ut efter Sveavägen. Det var härifrån som Tommy Axelsson sköt med sin magnumrevolver. När den som var tekniskt ansvarig i palmutredningen fick höra den här historien blev han mycket förvånad. Jag bad honom utreda saken. Ja, den första förutsättningen är ju att man ska ha rätt vinkel uppåt, cirka 80 grader, för att den överhuvudtaget ska kunna hamna på denna plats. Är det en annan vinkel så, och en lägre då, så kommer kulan att försvinna långt bort. Men det betyder alltså teoretiskt åtminstone att det kan vara Tommys kulor som man har hittat, som polisen har hittat på mordplatsen. Teori är en sak, verklighet är något annat. Här kommer ju in massor av olika problem för denna kula, för att den ska kunna hamna där. Men det finns ett uns av osäkerhet. Ett uns är rätta ordet. Mycket talar ändå för att det är de riktiga mordkulorna som polisen hittat. Men frågan är, vad hade hänt om polisen från början känt till Tommys kulor? Hade spaningsledningen då varit lika tvärsäker? Det vi vet nu är att mordvapnet med säkerhet är en Smith & Wesson, en revolver kaliber .357. Det finns en viss osäkerhet, närmast statistisk sådan. Men det är av utan betydelse i spaningsarbetet. Även om Tommy Axelssons kulor inte har något med mordet att göra, så fick historien mig att stanna kvar i den undre världen. Men nu riktade jag istället blickarna mot den här illegala spelklubben i centrala Stockholm. Här vistas personer som för 10 år sedan brukade hålla till på Oxen, en annan klubb som polisen var intresserad av i samband med Palmemordet. Här finns kriminella som inte har berättat allt för polisen, så mycket vet jag. Men frågan är det här som lösningen finns? Jag kom åkande på Sveavägen där och hade kunder som lämna av på en restaurang. Och sitter vi och väntar på grönt ljus, sitter och lutar på lite musik i bilen och snackar. Och sen smäller det bara till vänster om oss. Och då tittar vi där. Det är dit och bägge, alla som var i bilen. Och då ser vi att det var en man som följde ihop där. Då åkte vi runt och direkt fram till platsen. Och då är det då en man som springer in i gränden där inne. Sprang som en elefant. Vi hyllar nu minnet av Olof Palme med en tyst minut. Spaningsledningen blev hårt kritiserad för misstag som begicks i början av utredningen. Jerker Söderblom är själv kritisk till att polisen redan en vecka efter mordet skickade ut en fantombild av mördaren. Vi börjar med lite information om mordet på statsminister Palme.
har de fått fram ett foto idag som ni ska få mer ut i bilarna. Och det här är resultatet av den kvinnliga konstnärets iakttagelse och den synkronisering som teknikerna har gjort med den här signalementskameran. Så det är inte något som är givet, va? Utan det är lite i ledning i alla fall. Ja, jag har hört om dem. Vi tror alltså med, som en huvudhypotes att det här kan vara en bild av mördaren. Det var ganska olyckligt att den där fantombilden kom vid den här tidpunkten, för just då arbetade utredningen för högtryck och vi mäktade knappt med flera tips än vad som kom in normalt sett. Dessutom var det så att man kantrade över intresset till den här fantombilden som är gjord på en plats som är flera hundra meter från mordplatsen, och det finns ingen direkt koppling mellan mordplatsen och den här iakttagelsen. Vi har, som jag skulle vilja säga, det är allt att vinna och inget att förlora med att gå ut med den här bilden. Mannen var cirka 180 cm lång. Han hade kort hals eller liksom lite kompakt kropp. Han såg på mig med stickande blick. Han hade ett ruskigt utseende. Överläppen var platt på något sätt och vit. De stora misstagen som jag upplever idag, det var att Lisbeth Palme icke fick förtroende för polisen. Därför att hennes uppgifter i förhör kunde hon läsa i tidningen strax därefter. Dessutom, som jag, mer enligt min uppfattning, så är det som så att många av de förhör som hölls av viktiga vittnen här på Sveavägen var icke gjorda av en del poliser eller av poliser som vana förhörsledare. Och detta, enligt min uppfattning, har konsekvenser i utredningen. Vi har alla många bilder av Olof Palme. Vissa av dem är fysiskt påtagliga. Hårluggen som det aldrig gick att få någon riktig styrsel på. Den hopplösa slipsen. Fötternas dans bakom talarstolen. Olof Palme kom oss så nära. Den 12 mars anhöll jag en person som vi kan kalla för 33-åringen. Grunden för detta var att han var skäligen misstänkt för mordet. Och misstankarna var alltså då inte särskilt starka. Han ljuger eller vill inte berätta om sina förehavanden under mordkvällen. Han har inom den första timmen efter mordet iakttagits på två olika platser. En gata i närheten av mordplatsen och en biograf. På gatan har han försökt hejda en bil för att få lift. Och på bion har han kommit in långt efter det föreställningen börjat. Allt ger intryck av att han har varit på flykt. Det som gör mig så säker på att 33-åringen är gärningsman är dels de samstämmiga uppgifter som lämnats utav vittne, alltså Medelsvensson, som har kommit med allt detta. Det klassiska gömstället på biografen, hans uttalade Palmehat som han gjort samma kväll på det beramade kaféet på Kungsgatan. Hans otroliga lögnberättelser om vad han hade för sig mordkvällen. Fullständigt i avsaknad av alibi. Vid förhör som hölls med 33-åringen så hade han åberopat att han befann sig inne i stan
på ett café som heter Mongeri, och att han där vid en tidpunkt som motsvarade då Palmemordet hade talat med två grabbar med polskt ursprung. Han hade med andra ord då åberopat alibi-bevisning. Och det resulterade i att de lämnade uppgifter som innebar att med 99,9% säkerhet så var 33-åringen helt oskyldig. Han kunde alltså inte ha befunnit sig på mordplatsen när mordet skedde. När det gäller utredningen i frågan om 33-åringen så var den till en början undermålig, icke på, när det gäller arbetsinsatsen, utan snarare att utredningen icke var objektiv. Den var i högsta grad partisk, och anledningen till detta det var kvalifikationerna hos den utredningsman som då skötte den här delen. Jag är fullständigt övertygad att 33-åringen är gärningsmannen när det gäller mordet på vår statsminister Olof Palme. Jag tar icke tillbaka ett ord. Det som hände med 33-åringen sedan, det var att han blev socialt utslagen. Han förlorade, fick inget jobb fortsättningsvis, var hemma hos föräldrarna och lämnade så småningom Sverige för att bosätta sig i USA. Jag har alltså inte mördat Olof Palme som var Sveriges statsminister. Och jag hade inget som helst med saken att göra. Jag hade inte planerat, jag låg inte bakom någon slags plan att mörda honom eller någonting sånt heller. När det gäller det förhållandet att 33-åringen sen blev mördad i USA, så var ju min första tanke när jag hörde detta, kan det ha något med Palmemordet att göra? Men det konstaterades så vitt jag vet genom den amerikanska utredningen att det förelåg ju inget som helst samband med Palmemordsutredningen. Jag har ansett, och det konstaterade jag redan i samband med att vi skrev ett skriftligt pressmeddelande, att 33-åringen blev utsatt för ett allvarligt rättsövergrepp. Misstankarna kom på grund av Palmerummets agerande att kvarstå allt för länge. Man tänder ett ljus för varje gång vi får upp ett spår, ett tips, en upplysning, en information som ger oss någonting, så satsar vi mycket på det här ljuset. Och några av dem slocknar efter en tid, en del brinner ganska länge. För närvarande har vi en hel del ljus som brinner. Ja, mina vänner, då får jag väl önska er välkomna här nu till våran tredje båtkonferens, vi som är privata kritiker utav Palmeutredningarna och som brukar kallas privatspanare. Ja, jag tycker det är väldigt otäckt i och med att det är poliser som utreder mordet. Och därför måste man på något vis kunna känna sig säker på att det inte finns poliser som är inblandade. Och att det inte finns spår som leder till poliser som är inblandade som inte kommer fram till utredarna. Vilket det finns tecken på. Hela Palmeutredningen tycker jag tyder på ett polisspår. För det här är ingen riktig polisutredning. Utan det är någon konstig locket på grytan utredning. Man vill dölja sanningar, man manipulerar och man donar. Och det är poliser som gör detta. Och det är ett polisspår då. Varför gör de detta? Och varför sanktionerar åklagarmyndigheten i så fall detta? Då blir det ju ett åklagarspår också. Och varför säger politikerna ingenting? Ja, då har vi ett politikerspår också. Det är ett jävla kucklande med andra ord. Och man ska inte bara lägga skulden på polisen och kalla det för polisspåret och därmed allt frid och fröjd. Och kanske bara lyder ord. Ja, just det. Mm. Tack för att du avbjöd mig, så slapp jag slutanförandet.
Min uppfattning är att han planerade det här själv under 10-20 år. Och Hans Holmér har sagt att om sanningen om det här kommer fram så kommer landet skakas i sina grundvalar. Och det är nog en bra beskrivning. Det var en tragedi för det här landet om det här kom ut. Det faktum att en mördare ännu inte har gripits, det är själva grogrunden för alla privatspanare. Precis som i USA, efter mordet på John F. Kennedy, är det polisspåren som fått störst spridning. Och det är kanske förståeligt med tanke på alla de misstag som polisen gjort i den här utredningen. Men polisspåren har en betydande svaghet. De saknar nästan helt koppling till vad som hände på mordplatsen. Jag hörde då steg på andra sidan av byggbaracker, springa från platsen mot mig. Vi är på varsin sida av byggbaracken. Han korsade oss Luntmakargatan, där jag ser honom snett bakifrån. Jag ser honom då springa för trapporna mot Malmskillnadsgatan. Jag tvekar några sekunder på hur jag ska, om jag ska ner till Sveavägen eller hänga med eller efter honom. Så jag bestämde mig för att hänga efter det. Vi hade precis vikt av in på Dalbagares gata när jag ser en man komma springande uppe på krönet. Det var väldigt mörkt så jag la inte märke till hans ansikte. Och så fortsatte vi gå ner för trappan. Jag minns inte om det var en eller två avsatser. Då möter vi poliser med dragna vapen så vi kastar oss åt varsitt håll. Så när vi kommer ner så ser vi att det är någon som ligger på trottoaren. Och då sätter jag i samband mannen som vi mötte och den mannen som ligger på trottoaren. Det här attentatet är ett attentat utav en professionell mördare. PKK var en terroristorganisation. Den var klassad som terroristorganisation av den svenska regeringen. Och det berodde på att man hade utfört minst två mord i Sverige och ett stort antal i Europa, och det rörde sig om en 15-20 mord i Västeuropa. Vid tiden för Palmemordet och innan mordet så var relationerna mycket kyliga, och PKK var ju, jag skulle vilja säga, nästan hatiskt inställd till både Olof Palme och den svenska regeringen. Polisen, stå still! Stå still! Lägg dig ner på magen! Polisen, stå still! Lägg dig ner på magen! Vad snackar du? Lägg dig ner på magen! Gör som jag säger!
Köket säkrat. Ligg still! Polisen, upp med sig nu! Och raska på! Titta på mig hela tiden! Tittar inte. Vi bryter på mänskliga rättigheter för fan! Polisen har idag intresserat sig för ett 20-tal personer. 7 utav de här är misstänkta för olika brott. 3 utav dem är anhållna som misstänkta för medhjälp till mordet på Medborgarplatsen den 2 november 1985. Då en avhoppare från organisationen PKK sköts till döds. 3 andra är misstänkta för medhjälp till mordet på Olof Palme. Och den fjärde i den gruppen är misstänkt för olaga vapenhantering. Vi drabbades ganska hårt utav det här tillslaget eftersom mina syskon blev kallade för Palmemördare i skolan. Och min mor blev så rädd utav den dagen. Och hon var fortfarande rädd för de här hårda signalen på dörren. Så fort hon hörde så blev hon rädd. Anledningen till att man misstänkte PKK för mordet på Palme, det var att det fanns väldigt mycket sammantaget i materialet som tydde på att de mycket väl skulle kunna ha genomfört det. Det fanns ju dels från spaningar, dels från telefonkontroll och dels från förhör och annan inhämtning. Bland annat då bröllopssamtalen var ju vittomtalare. Bröllopssamtalen berättade helt enkelt att PKK förberedde och planerade att genomföra attentat typ mord i Sverige. اگر اولوی جیبه، او دکارم بگو من بکاری بکن، نوزا؟ خاده امن، ام دکارم دو جاده ده دواته چکن؟ و دواته ام چکن ها، نوزا؟ بگو من، ام جی جوا او دواته وی بیلو دان خستن، چی ببه بلا ببه، او دواته چی ببه؟ بگو من، ام جی جوا برولوب، اردت برولوب är mycket känd i kurdisk litteratur och dagliga språket. Den kan ha olika meningar. Att ha fest, ha roligt, ha bröllop och dessutom ta hämnd också. Men den hämnd betyder inte exakt döda statsminister Olof Palme. Så vitt vi nu kan bedöma så är bevisläget sådant att de inte kommer att anhållas. De kommer efter avslutade förhör att försättas på fri fot. Är sanningen om spaningsläget att ni har gått på ett bakslag nu och ni vet egentligen inte hur ni ska fortsätta? Nej, det är det inte. Har ljusen, är det några ljus som har slocknat i den här tunneln nu? I den berömda tunneln, ja. Nej, jag tycker fortfarande att vi arbetar med ett hanterbart material. Vi har fortfarande teorier som vi arbetar med och vi har fortfarande ett huvudspår som vi arbetar i. Det är ju riktigt att vi har olika värderingar om framkomligheten när det gäller det så kallade huvudspåret. Eftersom Olof Palme var kurdernas enda bästa internationell vän i hela världen. Och kurdarna är inte så dumma att mörda sina egna bästa och enda statsminister i världen som stöder kurdiska folket.
Det här tillslaget emot kurderna, det var ju naturligtvis ett rättsövergrepp som jag tror att vi åklagare ångrar efteråt. Hans Holmér, han ville ju få till stånd århundradets terroristrättegång. Med där jag tror 58 personer skulle gripas. Vi åklagare lyckades reducera det här antalet till cirka 20 personer. Och ingenting av iakttagelserna kring brottsplatsen när det gäller vittnen och sådana saker har på något sätt kunnat binda PKK till brottet. Praktiskt taget alla utredningsresurser, de satsade Hans Holmér på PKK. Jag minns inte hur många personer som var verksamma med, låt säga att det var ett par hundra poliser, och praktiskt taget alla jobbade med PKK i det här läget. Vi åklagare ville ha utredningsresurser för att utreda det vi tyckte var intressant, nämligen händelserna på Sveavägen och mordplatsen. Men det fick vi inte.